Då har vi Edvard som säger att om en rektangels ena sida ökar med 20% och den andra sidan minskar med 20% så blir arean densamma som arean av den ursprungliga rektangeln. Hanna hon säger att Edvard har fel och att den nya arean blir mindre än den ursprungliga arean. Har någon av dem rätt och i så fall vem? Så vi får väl helt enkelt ta och rita upp en figur här på en rektangel. Vi vet ju inte hur stor sidorna är på den här rektangeln. Så vi kallar den här rektangelns sida för X. Och den här är Y. Så får vi area. Det är då basen gånger höjden eller längden gånger bredden. Och nu sätter jag de här i bokstavsordning. Så då blir det xy och så sen sätter jag A.E för Aria enheter. och så gör jag en ny rektangel här. Jag behöver inte ändra någonting egentligen på eh, storleken. Den bara råkade bli så. Men nu ska vi öka den ena rektangelns sida med 20% och den andra ska jag minska med 20%. och en ökning. 20 det blir ju då en förändringsfaktor som är lika med 1,20 och en minskning 20% Det är en förändringsfaktor som är lika med 0,80 så om vi tar att den här sidan minskar med 20% så blir ju den här 0,80 gånger y. Och den här sidan ökar med 20% jämförelse med den här. Så blir den här 1,20 gånger x. Så den nya arean då. Den blir ju då den gånger den. Så vi får 0,80y gånger 1,20x. Och det här kan vi jobba lite grann med. Vi kan ta och multiplicera siffrorna med varandra. 0,80 gånger 1,20 eftersom ordningen i en multiplikation spelar ingen roll. Man kan multiplicera talen i vilken ordning som helst. Så jag kan välja att multiplicera med den där ordningen. Och då får jag 0,96 och så har jag gånger y gånger x eller om jag vill xy. Och så sen har vi då aria enheter som enhet. Och då ser jag här. Här har jag x gånger y. Det vill säga 1 gånger xy om jag så vill. Och här får jag 0,96 gånger x gånger y. Och 0,96 gånger x gånger y, det är ju mindre än 1 gånger x gånger y. Så den här arean blir mindre. Så svar här. Arean minskar. Och då är det Hanna som säger att Edvard har fel och att arean blir mindre. Så Hanna har rätt. Sådär.